Ökad förståelse för redovisning kan nog göra oss till bättre investerare. Idag ska vi lära oss hur och vilka fallgropar som lurar där ute. Välkommen till ett Börslunch lite special. Ja, välkomna till ett Börslunch som är lite special idag tillsammans med Joakim Landström som är universitetslektor på Uppsala universitet och är specialist inom just redovisning och finans. Välkommen till programmet. Tack så mycket, kul att vara här. Ja, jättekul. Vi har ju på Stockholmsbörsen tyvärr haft några ganska aktuella historier där just det här med redovisning har blivit väldigt aktuellt. Vi har ju Intellego, vi har Sivers och vi har lite andra exempel. Skulle vi kunna börja med, tycker du att det här har liksom blivit vanligare ett problem eller har det alltid varit så här att det finns bolag som fuskar? Det har alltid funnits bolag som har fuskat. Det kommer alltid finnas bolag som fuskar. Så länge vi har separation mellan ledning och företag så finns de incitamenten. Skulle du säga att det är det som är så här drivande oftast, att liksom det finns saker och ting kopplade till min ersättning kanske eller till något annat system som gör att jag blir frestad att manipulera kortsiktigt i redovisningen? Ja, låt oss gå tillbaka till Skandia livförsäkringar på 1990-talet tror jag det var. Då hade ju vdn och finanschefen ett optionsprogram som var cappat av styrelsen. Sen så lyckades de övertala styrelsen och ta bort den här cappningen och sedan så ändrade de sin intäktsredovisning så att de började räkna nuvärdet av alla framtida inbetalningar på de här livförsäkringarna. Ja. Vilket gjorde då att intäkterna ökade väldigt kraftigt, aktiekursen stack väldigt kraftigt och de fick, jag tror, någon miljard eller någonting sånt. Av det. Så ja, informationsasymmetri mellan ägarna och företaget eller företagsledningen kopplat till incitamentstrukturer i ledningen av företaget. Det skapar den här typen av beteenden. Mm. Det finns ju många investerare, väldigt duktiga investerare och många blanka firmor och hedgefonder som just använder sig av redovisning för att upptäcka bolag som inte har det riktigt rätt ställt. Vad skulle du säga är liksom där man kan hitta mest problematik och det som är det man kanske tittar på först som en investerare? Ja, alltså jag vet inte vad alla investerare tittar på. Det går ju inte att förutspå så här. Men ur mitt perspektiv så brukar jag försöka titta på redovisningssystemet och försöka tänka på var finns varbölderna i det här systemet. Och en sån här varböld är ju då att vi har massor av verkligt värdevärderingar där vi inte kan observera de verkliga värdena ute på en aktiv marknad utan vi måste dra inferenser. Och ofta är de här inferenserna då i form av en DCF som bestäms av företagsledningen. Den här typen av DCF-hantering förekommer också i nedskrivningsprövningar av tillgångar överhuvudtaget i företagen. Och det där är ju väldigt känsligt eftersom vi har precis pratat om hur företagsledningen har incitament att få saker och ting att se bättre ut än vad det verkligen är. Samtidigt som vi har gett dem instrumentet att göra det genom att hitta på saker i form av DCF i företaget. Så tillgångsredovisning är ett problematiskt ämne och är det då fastigheter, onoterade aktier, skog, vad kan det mer vara för tillgångar där det finns utrymme för tolkning? Ja, det är väl egentligen de delarna. Men sedan har du andra aspekter av det här där den här DCF:en kommer in också. Till exempel har vi då en väldigt stor post i tillgångssidan av balansräkningen idag är ju till exempel goodwill. Och den ska ju nedskrivningsprövas och då gör vi en DCF. Men det är också så att de här på passivsidan, alltså på skuldsidan och avsättningar så finns det långa avsättningar som också beräknas med DCF. Till exempel höll Posten på att gå i konkurs för ett antal år sedan. Och de var bara några månader från att gå i konkurs. Ägarna, det vill säga svenska staten och danska staten vägrade lämna in några pengar till eller delta i en nyemission. Och företag, alltså svenska posten, Postnord var på väg i konkurs. Men de räddade sig genom en fiffig finanschef som höjde diskonteringsräntan på sina pensionsåtaganden.
Det gjorde att värdet på pensionsskulden minskade och den minskningen blev en pluspost i resultaträkningen som ökade årets resultat som återställde det egna kapitalet. Ja. Så att det finns även manipuleringar på passivsidan som man behöver tänka på. För just diskonteringsräntan vet jag är en sån här sak som du har pratat om, som där det finns utrymme för lite tolkning och liksom där man kan lägga in lite egna liksom, tankar och värderingar kring vad man tycker är en rimlig diskonteringsränta. Ja. Och det slår väldigt hårt på värderingen av tillgången i slutändan. Det blir ju enorma effekter på det, som till exempel med Postens situation där de hade enorma pensionsskulder. Och någon tiondels förändring av diskonteringsräntan har väldigt stor påverkan. På samma sätt om vi tittar på SCA då, så om de gör en förändring på 25 punkter på sin diskonteringsränta av skogen, så slår det på typ 2 miljarder. Ja. Så det blir stora effekter väldigt tidigt. Ett bolag som gav väldigt stora rubriker här i våras var ju Interlego. Kan du berätta lite om liksom dynamiken kring vad som hände där? Ja, Interlego har ju gjort någonting som jag knappt trodde var möjligt. Alltså de har ju manipulerat med förefaller ha manipulerat med sin intäktsredovisning på ett sätt som jag inte kunde inbilla mig. Det vill säga att för att man ska kunna redovisa en intäkt måste man ju först och främst ha ett giltigt kontrakt. Och här förefaller de ha manipulerat med det, hittat på kontrakt och så. Även om det har funnits ett underliggande kontrakt, säg att du har ett kontrakt på 200 miljoner kronor eller någonting, och sen är det ett litet enmansföretag som inte har någon erfarenhet att sälja produkten i Kina, då finns det ytterligare krav i redovisningen som säger att du måste göra för troligt, för sannolikt att kunden kommer kunna uppfylla det här avtalet. Annars är det inget avtal, ett redovisningens sätt att se på det. Och först när du har ett sådant avtal, då följer nästa steg i den här redovisningen innan man får redovisa en intäkt. I det här fallet så tycks de ha manipulerat de här kontrakten. De har manipulerat eller gjort fejkade fakturor. Och sedan då så har de intäktsfört de här fakturorna dessutom. Ja. Så att det är manipulering i flera steg där. Och det funkade för att man också kunde få betalt av Exportkreditnämnden och sälja de här fakturorna. För man hade ju helt plötsligt ett positivt, man fick kassaflöde, man fick pengar in i bolaget, vilket förvånade många. Ja, men det finns ju också en annan brist i det här, och det är ju revisionsbristen. Det vill säga revisorerna ska ju löpande granska verksamheten. Och vad som ingår i den löpande verksamheten, eller löpande granskningen, är naturligtvis upp för diskussion. Men vi har ett väldigt litet företag som lämnar några få väldigt stora fakturor under året, så är det ganska rimligt att en revisor väljer att granska de fakturorna och titta noggrannare på dem, eftersom det är stor risk behäftat med om någonting är fel där. Så jag skulle säga att det är ett väldigt stort revisorsdebacle som har skett här. Revisorerna är ändå ägarnas förlängda arm. Det är de som på något sätt ska garantera att redovisningen stämmer, att det inte fuskas med. För det här är inte heller någonting som har skett under ett verksamhetsår, utan uppenbarligen har skett under flera års tid. Ja, så att de nuvarande revisorerna har missat och förutvarande revisorerna har missat och revisorn innan dess. För jag tänker att under ett verksamhetsår går att manipulera lättare, eftersom man kanske inte har redovisningsplikt i det fallet med revisorer under kvartalsrapporteringen. Nej, precis. Det är ju så att den enda rapporten som garanteras på något sätt av revisorerna i årsredovisningen, då till den ska de skriva en revisionsberättelse. Delårsrapporterna, där är ju då en översiktlig granskning, och där kan man inte säga att man kan lita på det innehållet. Nej. Men icke desto mindre, ett litet företag med få fakturor, löpande granskning, där finns ett revisorsansvar som vi inte har diskuterat tillräckligt. Jag tänkte vi bara skulle gå över till några börsnyheter. Det här har några börsnyheter som har med redovisning att göra egentligen. Men Novo Nordisk har kommit med en stark rapport idag där man höjer prognosen för helåret, men ändå så faller aktien några procent. Och så här sa Johan Unnerus i dagens börsfrukost när han var med och gästade. Och det kan ju finnas anledning att ta upp det här som avviker lite grann i kvartalet då. Man ska försöka
göra någon sorts baklängesanalys då. Och där kan man notera att man gör justeringar för provisions, och det har att göra med att man i USA säljer till vissa grupper som är mera skyddsvärda då, och det gör de här typerna av bolagen, och där är rabatterna, där finns det rabatter på rabatter så att säga. Så det justerar man för. Sen finns det att man justerar för olika prisrabatter som är normal business då, och det gör alla de här bolagen, för man måste ju utgå från en viss rabatt och sen ser man hur verkligheten ter sig. Och där har man en positiv effekt på 2 miljarder danska, och den är ju, reflekterar ju att rabatterna inte blev så blodiga som man trodde då. Så den är ju egentligen positiv. Men även om man backar ur den effekten, om man ser den av lägre kvalitet, så slår ju man kraftigt, för den är 0,7% på topline, förklarar en tredjedel av diabetesavvikelsen och gör att man är bang online då på viktminskning. Ja, jag kikade precis vad börsen har satt för betyg på den här aktien, och den är ner 5% idag. Jag tänkte också att vi skulle bara nämna att det här spelbolaget Coffee Stain har kommit med en rapport, och de visar en tydlig omsättningstillväxt på 37%. Och den här tillväxten drivs framförallt av en lansering av ett spel samt stark utveckling i en av deras andra spelkataloger. De föreslår även en utdelning på 0,68 kronor per aktie och har som mål att dela ut 300 miljoner fram till 2027. Och den här aktien är upp några procent idag på det. Sen ska vi bara konstatera att Nellys vd Helena Karlinder Östlund, hon har beslutat att sluta som vd, men ska stanna kvar till en efterträdare på plats i slutet av det här året, och aktien faller på det här beskedet. Jag tänkte vi skulle fortsätta att prata redovisning. Vi har ju ett annat bolag på börsen som har fått väldigt mycket uppmärksamhet, och det är Sivers Semiconductors som har gått ett par 1000%. Ett ganska litet bolag men som agerar i en väldigt het sektor. Och jag reagerade när man använde ordet opportunity pipeline som ett mått på någon slags framgång. Kan du berätta lite om vad du tänkte när du hörde ordet opportunity pipeline och att man använder det här i sin rapportering? Ja, alltså jag har ju tittat lite närmare på de här delarna. Det här opportunity pipeline, offer pipeline och order stock och så vidare. Vad man behöver komma ihåg är ju det att ingenting av det här är ju sånt som revideras av revisorerna. Möjligen i vissa fall att alltså en revisor granskar ju förvaltningsberättelsen inklusive räkenskaperna. Och i Sivers så finns ju inte de här delarna med i förvaltningsberättelsen, vilket är att det är helt ogranskat. Och det finns heller därmed inga krav på saklighet eller korrekthet i de här uppgifterna. Men är det verkligen så att man i en kvartalsrapport inte har några som helst krav på saklighet eller verklighetsförankring? Kan man skriva vad som helst? Nej, alltså det finns ju naturligtvis kontrakter med börsen och så vidare som reglerar de här sakerna. Men det finns fortfarande inga som går in och granskar de här för att verifiera om det här stämmer eller inte. Och det innebär också att de här begreppen är helt odefinierade. Så vad som ingår i en opportunity pipeline till exempel är alldeles oklart. Nu har de ju beskrivit det här som affärsmöjligheter. Så om vi tittar liksom på från det att vi har en intäkt. En intäkt bygger på att vi har en order. Ordern brukar beskrivas som någon typ av orderstock eller något sånt. Den kan komma med i förvaltningsberättelsen hos vissa företag. Om man till exempel tittar på Volvo Trucks, då har de i förvaltningsberättelsen sin orderstock och förändringar av orderstocken. Vilket innebär att då har de krav på att det ska vara rättvisande. Mm. Och revisorerna granskar förvaltningsberättelsen dessutom, så att skulle det vara något fel där så får man förvänta sig att revisorerna upptäcker det. Ja. Men sedan då, vad som leder fram till order, det är ju offerter. Och då talar ju vissa företag om offertpipeline. Men det är ju liksom väldigt långt ifrån order. Alla som har jobbat i ett företag vet att man kan ju skicka hur många offerter som helst. Det kanske aldrig blir någonting av det. Men det Sivers pratar om är inte ens offertpipeline, utan det är en pipeline av affärsmöjligheter. Det är ungefär som att det de beskriver är, min tolkning, market research
har identifierat vissa företag där man, eller vissa segment av en marknad där man kan hitta affärer i framtiden. Ja. Så att det är väldigt, väldigt, väldigt långt från att bli en intäkt. För det här är ju en siffra som man lyfter fram på första sidan på kvartalsrapporten och egentligen den första siffran man nämner och den siffran som man nämner flera gånger i telefonkonferensen kring hur man mäter framgång. Ja. Och det har ingenting med finansräkenskap att göra överhuvudtaget. När jag pratade med dig, då sa du så här, det är inte ens säkert att en orderbok går att sätta liksom ett fullt värde på. Därför vi har haft exempel på till exempel Elekta som helt plötsligt börjar rensa i orderboken och säga att det här är inte aktuellt längre. Nej. Och vi har orderböcker som jag kommer ihåg det som fulla orderböcker hos Volvo som sen blev negativa orderböcker. Nej, men har du aldrig beställt en vara och sen har du ångrat dig? Mm. Det är ju det handlar om orderstocken. De har fått in en order och i många fall så kan man ju reversera det här. Ja, jag har en historia när jag jobbade på Scania. Och då kom ju order in då. Då var det väldigt ovanligt att man såg några reverseringar av de orderna eftersom de var ju mer bespoke då. Men mer standardvaror och sånt, där kan man förvänta sig att kunden ångrar sig och sen så backar de ur det. Vilket innebär att endast om företaget är tydligt med att kommunicera att de är bindande under de här avtalen så kan man lita på dem. Annars måste man ju ta det med en stor nypa salt. Och man bör ta det med ett väldigt stora nypa salt om man pratar om så tidiga saker som en opportunity pipeline som egentligen är någon slags market research enligt dig. Ja, precis. De identifierar så här, den totala marknaden är så här stor. Den här marknaden, det här segmentet av den marknaden, det är våra affärsmöjligheter. Men tycker du att börsen ska vara mer restriktiv i den här typen av kommunikation? För det är inte alltid lätt för en aktiesparare att liksom bena ut det här och säga det här ser ju fantastiskt ut, 800 miljoner i kvartalet, wow! Mm. Ja, men det är ju också så att som investerare har vi ett eget ansvar. Och vi måste vara medvetna om det här informationsasymmetrin som finns mellan företaget och dig som aktieägare och företagsledningens incitament. Och vi vet ju mycket väl från Sivers-fallet att ledningen har haft väldigt starka finansiella instrument att lyfta aktiekursen fram tills nu. Är det så liksom att ge mig vad ska man säga, incitamentet så ska jag visa ungefär hur redovisningen ser ut? Ja, absolut. Jag skulle nog vilja säga att i ganska hög utsträckning är det så. Man behöver vara medveten om att redovisningen... Bara ett halvt steg tillbaka. Nu sitter vi och kritiserar redovisningen hela tiden här. Men vi ska komma ihåg att redovisat resultat är en bättre prediktor av framtida kassaflöde än vad aktuellt kassaflöde är i sig. Ja. Så även om vi kritiserar redovisningen så är det en bättre grej än kassaflödet om vi ska vara framåtblickande. Men icke desto mindre måste vi betrakta de redovisade siffrorna med en kritisk lupp och speciellt de här känsliga punkterna. Nu har vi gått igenom lite skog och SCA, vi har pratat om Sivers och Interlego. Jag vet att du är ett annat område som handlar om serieförvärvarna. Att det finns en problematik där kring redovisning. Skulle du kunna gå in på den bara kort? Ja, absolut. Och det är egentligen det är ett helt fält, inte bara serieförvärv. Vi hörde nu precis som Novo Nordisk och Provisions och så vidare. Det är alltså engelska för avsättningar. Och avsättningar är egentligen när man stoppar in pengar i balansräkningen i avvaktan på framtida utflöden av saker och ting. Som till exempel serieförvärvare. När de förvärvar ett företag så tar de ju förvärvskostnader vid förvärvstillfället. Och då har aktiemarknaden en förväntansbild på att men det kommer komma kostnader i samband med det här förvärvet. Och då bokförs det på en gång i resultaträkningen som en stor minuspost. Men det har inte blivit något kassaflöde för det har ännu inte inträffat. Så vad som händer är att det läggs upp som en avsättning på skuldsidan i balansräkningen. Så allt eftersom man sparkar folk och man säljer av, man reducerar verksamheten och så av de här dubblettverksamheterna. Men du menar alltså framtida synergier? Att man förvärva har man väl då med konsultkostnader och banker och firmor? Ja, men du har dubbla ekonomifunktioner, du har dubbla IT-verksamheter och du har kanske outnyttjade fastigheter som du kan göra det av med och så vidare. Så att du har massor av de kostnader som hamnar där. De ligger då som avsättningar.
Och sedan då, allt eftersom man gör sig av med de här delarna, då löser man upp då. Så när man har minuspost för att sparka folk eller någonting, så tar man det ur avsättningen och sånt. Men här finns det också stora möjligheter för företag att sätta av lite extra. Och då, vad man gör då, det är man skapar en egen bank i avsättningar som man kan använda för att lösa upp när man behöver höja sitt resultat lite extra. För det är så att om avsättningen inte behövs, då ska den återföras via balansräkningen, det vill säga ska öka resultatet i balansräkningen. Då kan man göra det när man till exempel har lite svårt att uppnå analytikernas förväntningar. En serieförvärvare ligger hela tiden och tillför man sakerna till avsättningarna. Sedan då, om de lägger i lite extra, någon miljon extra här och där och sånt, så kan de använda sig av de miljonerna eller miljarderna för att höja resultatet. Men det funkar bara så länge du fortsätter att förvärva och kan göra samma sak återigen. Ja, och du har liknande effekter när företag gör stora kostnadsreduceringar och sånt. Det är Ericsson till exempel, så typexempel, så ska de sparka massa folk och så gör de jättestora avsättningar, de gör nedskrivningar av maskiner och så vidare. Då landar de i avsättningarna. Och har man då tagit i lite extra, då kan man lösa upp de avsättningarna sedan för att höja resultatet. För det är ofta så man ser när en ny vd kommer in och så säger han att han ska sätta ett cleant bord och så tar han i ordentligt från fötterna och tänker herregud vad det kostar. Och det finns en annan effekt av det. Det är vad vi brukar kalla för big bath. Vad som händer då är att du skriver även ner tillgångsmassan, alltså de materiella tillgångarna. Det gör också att avskrivningar minskar. Om du då tar i lite extra så ser du till att avskrivningarna, eller maskinvärdet blir mycket lägre än vad det egentligen borde vara. Och det gör att avskrivningarna minskar. Det gör att resultatet mekaniskt i framtiden ökar. Och då så kommer det vara så, då kommer de ha ett dopat resultat ända fram till de behöver göra en ny maskininvestering. För när de gör en ny maskininvestering, då kommer de upp i balansräkningen till det verkliga värdet. Då åker avskrivningarna upp, då åker resultatet ner. Men då är det kanske dags för ny vd. Om du skulle ge några tips, så där, om man nu är aktieintresserad och intresserad av att investera, och vad är det som om du får en årsredovisning, så där, vad ska man kika på? Vad tycker du liksom är intressanta saker där du kan lära dig saker kring det här och känna skepticism kanske? Ja, jag skulle ju det är lite grann beroende på vilken bransch vi pratar om och sånt där. Men om vi pratar om branscher med mycket verkligt värdevärderingar av icke-noterade tillgångar. Som till exempel? Fastigheter. Vi pratar också skogsbolagen, SCA till exempel. Bara för att ta SCA då. Om vi summerar rörelseresultatet från 2016 fram till idag, så drar vi bort deras verkligt värderesultat från den, så nästan 49% av resultatet från 2016 fram till idag en funktion av de här pappersvinsterna. Så att man behöver titta på de här, man behöver kritiskt utvärdera de här. Så att biologiska tillgångar, alltså skogsbolagen, behöver man titta väldigt noggrant på. Man behöver titta väldigt noggrant på fastigheter, för de är illikvida. Det är få personer som man kan köpa och sälja mellan, så det finns risk att man gör strategiska transaktioner för att hålla uppe värdena. Investmentbolagen som handlar i onoterade aktier till exempel. Där finns också stora möjligheter att hantera. Så där måste man vara väldigt noggrann. När det gäller intäktsredovisningen, då behöver man vara försiktig med de här situationerna där där det är svårt att identifiera när ett sälj verkligen inträffar. Tar vi Scania till exempel, eller Traton då, och sen när lastbilen levereras ut genom grinden på chassiverkstaden i Södertälje, så genereras en faktura och då blir det ett sälj. Det blir en order, det blir en intäkt och så vidare. Men vad händer då om man har en SAS-tjänst? När levereras den och under vilka premisser levereras den? Eller du har komplexa produkter. Research, när nya intäktsredovisningen infördes, så fick ju de stora problem. Aktiekursen föll väldigt kraftigt, för då var man tvungen dela upp sina intäkter beroende på olika prestationsåtaganden som marknaden inte hade insett tidigare till exempel. Det här klassiska som man har sett förut, det här med att kundfordringarna växer otroligt mycket snabbare till exempel än försäljningen. Ja,
Är det ett sånt där vanligt Ja, tecken? men sen har du också, vi har ju egentligen stegen går ju inte direkt från en intäkt till en kundfordran. Utan vi har ett mellansteg som heter avtalstillgång idag. Så att om det är så att det är inte ovillkorlig rätt till företaget att få den här intäkten från kunden, då ska den ligga som en avtalstillgång. Och först när de har en ovillkorlig rätt till den här summan pengar, då får det bokföras som en kundfordran. Så man behöver titta på samspelet mellan avtalstillgångar och kundfordran. Man behöver titta på tillväxten naturligtvis av kundfordringar över tid i förhållande till intäkterna och i förhållande till kassaflödena. Mm. Överhuvudtaget, det är vad vi kallar för periodiseringar, det vill säga man behöver mäta de här periodiseringarna, skillnaden mellan resultat och kassaflöde över tid för att identifiera om någonting sticker iväg. Jättebra. Vi stannar där. Vi hoppas att vi kan fortsätta de här diskussionerna framöver. Jag tycker jag har lärt oss jättemycket idag. Hoppas att ni har lärt oss någonting också. Tack för att du kom till programmet. Tack för att jag fick komma. Och välkomna imorgon till Börsfrukost som vanligt. Tack! Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.